nu beror på att jag blev färdig på ett så sent, så jag fått tillbaka den där kontrakten för några år sedan. Vi har inte fått någon. Var det två köpekontrakt? Ja, det är ett på Kroppakorn och så är det ett på Lunden. Alltså, ja, Lunden där Kroppagården och sen så där Bottnarna, det är de här bostadshusen. Mm. Del av Kroppa 3,50. Men kan vi göra så, vi drar ärendet, behöver någon av papperkänsla, vi till att ni får läsa dem noga under gruppmötet, så kan vi ta detaljfrågor och ta hit någon om det behövs. Kan vi göra så? Ja. Så vi kommer vidare. Då är det här egentligen handlar om att få igång verksamhet i Kroppagården och en ny försäljning av samma fastighet, men vi har papper på att den förra har lämnat tillbaka till den som förut, så det ska vara okej. Tanken bakom detta är att killen som heter Farad, ska starta ihop med några andra en rehabiliteringsverksamhet i Kroppagården. Och han har även intresse av att komma åt, ha lite mark för djur och sådär, och därför finns den där andra, de så kallade Bottnarna med. Och sen har det varit en diskussion mellan den person som jag glömt namnet på nu, som arrenderar resten av marken med. Så att det kommer att bli ett samarbete om djurhållning och så, ner efter sjön. Man har mycket av det tillsammans. Lövnamnet. Precis, så är det. Så om det här faller oss på läppen, så är det tänkt att det här överlåtelsen blir tävlings- och bums efter fullmäktige och varför som kommer en förhoppningsvis en reparation och planering för min verksamhet. Så upplägget är försäljning för samma summa på Kroppagården som förut, 150 000 spänn. Bottnarna får man i princip två hus heter det, i jättedåligt skit, så man får arrendera på ofri grund eller får köpa på ofri grund. Det går inte att stycka av som det framgår av ärendet på grund av hur det ser ut. Alltså i plan är det här friluftsändamål. Det går inte att göra en plan för byggnadsändamål eftersom det ligger under en kraftledning. Det framgår av avtalen också att det är så olämpligt för kontinuerligt boende, höll jag på att säga, fastbod eller vad det heter. Så ekonomiska delen är ett arrenda till normalpris på marken, får husen och köper Kroppagården till samma summa som jag pratat förut. Men det får ses som ett paket för att få igång verksamhet. Ja, ja. Kort fråga. Rehabilitering, sa du? Ja. Vad innebär rehabilitering? Är det ungdomar? Är det äldre? Vad är det för typ av rehabilitering? Och hjärnskadade. Hjärnskadade ungdomar? Eller? Nej. Alla? Förvärvade hjärnskadade. Ja. Ålder kan jag svara i varje fall. Nej. Det kan vara intressant att veta vad för verksamhet. Det kan inte vara jag som visste det. Nej, men jag missade något så här. Alltså rehabilitering av hjärta. Ja, men då vet jag det. Det är inte bra. Det är väl alltid sådana här grejer. Det är väl alltid så när det gäller sånt här att man kan säga likadant som jag sa förra gången. Att man kan inte veta om affärsidén håller sen eller nej, inte. Det står ju så att säga den köpar för. Det här är det som har beskrivits. Tjänstemän i kommunen har försökt att kontrollera så långt det går. Man hittar inga anmärkningar för köpare och sådär. Så har drivit affärsverksamhet förut, kanske inte en jätteomfattning, men i alla fall det är drivet affärsverksamhet i ganska lång tid. Och det har inte satt några negativa spår, så att säga.